försvann. Okej. Åh nej. Sindra, nej. Sindra, akta färgen, Sindra. Lite vann av en packelse. Barnvagnen. Gud. Vloggen är Sindra. Så, nu är klockan för sent. Men nej. Alltså, Levén. Och vi ska bara klä på oss, sen måste vi åka. Sindra hanterar den stora besten som en hund. Gud, där mosades någonting. Så här har vi några startlistor som vi har skrivit. Och det var jättebra, vi skrev ut dem igår. Vi hade jättemycket tid. Bläcket tog inte slut. Bläcket tog inte slut och vi var inte alls jätteförsenade, men det är lugnt. Titta ut genom fönstret, väldigt dramatiskt. Ta det lugnt, Bond. Nelly! Nelly! Won't you sing out your frustration? Just say a word. Keep on staring at the pavement. God knows who hurt. Vloggen med Sindra! Ja, nu är det lunchrast. Och egentligen så ligger vi 40 minuter före schemat. Jag får nu... Nej, men... Alla tycker vi är jättekonstiga. Det är ju med dagen och jag tänkte att vi ska göra lite roligt. Keep on acting now like strangers. Scream out loud. I will go if nothing changes. So change your heart.
Ska jag ropa upp Sindra? Ett resultat. Visst, jag säger det, vi måste säga det, vi har en tie. Här, vi har en delad andra plats. Jag har aldrig hänt förut i Stockholm Cup, Stockholm Hockey Wars Event. Nej. Ja, det är första gången, hur känner ni er? Okej, vem börjar? Okej, vi kör stensaxpåse. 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 Du börjar. Du börjar sen. Okej, och du, vem är du? Ja. Tiden redo. Gladiator redo. Hallå. Det är tyst. Det är spännande. Det är svettigt, hon tar en snabb släng. Hon kommer mot tredje rundet. Hon hoppar, hon river inte. Åh gud. Hon tar sin sida, hon tar sin sida. Och det är mål. Och det är en enastående tid på. Ny startsignal. Varsågod driv. Hon kommer för sent, hon kommer, hon är snabb som liksom. Hon springer, åh, hon har redan klarat sig. Tiden är över. Tiden är över. Ha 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 ha!